med sig, hur det, om det blir bra här. Kan se om streamnyckeln är rätt och sådär. Det är rätt, kolla vad bra. Vi är igång, då kan vi pausa där. Då kan vi göra så. Kan vi ha... Åh! Måste jag tweeta lite också här. Att vi är igång. Nej, jag är igång. Ah, jesus. Så mycket grejer. För en och samma gång här. Twitterinos. Twitterino. Vi är igång. Det kommer bli en lite kortare stream idag. För jag är sjuk. Jag har typ feber och lite sånt. Så det är inte så himla supermysigt. Det är en annan mikrofon idag. Så att headsetet jag brukar använda är lite... Oj, jag ska visa här. Det är liksom lite trasigt. Jag måste tejpa ihop det. Eller något. Ja, så den ramlade av. Skönt headset, bra headset och sådär, men det här är det andra paret jag har som har gått sönder på exakt samma sätt, så jag vet inte riktigt vad jag gör med dem egentligen. All right, vi loggar in här och kollar om det finns något jag vill göra. Oj, här såg jag mitt ute i bildmarken. Plocka blommor. Jag ska nog faktiskt ta och logga in på min andra maxlevelade karaktär och göra lite grejer på den. Jag ska börja raida på den här karaktären, men hej Pra! Hej! Vad kul att se dig. Hur är det med dig? Vad roligt att min wow-buddy också dyker upp här nu. Eller ja, dyker upp till min wow-stream. Känns bra. Kom från kvarterslivsen, trodde jag skulle hinna. Ja, men det är... Jag har inte hunnit göra någonting. Jag har varit igång i 2 minuter. Så att det... Du har inte missat någonting, jag har bara precis loggat in och jag har twittrat att jag ska streama nu, att vi är igång. Det är lite halvbra med mig, tyvärr. Jag är sjuk, jag var sjuk i fredags hemma från jobbet med feber och sådär. Har fortfarande slight feber. Känner mig matt och sånt och typ mestadels och sovit idag. Så det blir lite kortare stream, för att se hur länge jag orkar. Jag siktar på alla fall 1,5 timme. Så får vi se vad som vad som händer helt enkelt. Ja, det är inte roligt att vara sjuk. Det är jättemycket på jobbet, eller jättemånga på jobbet som har varit sjuka. Lira har också varit sjuk, varit hemma från jobbet, så att det, nej, det är inte alls optimalt, det är det inte. Men jag ska som helst logga ut från hon här och logga in på min andra karaktär ska jag göra. Och dricka min O'boy också. Vad har vi henne då? Där. Hallå Jakob! Kanske ett virus som sprids, eller över hela Malmö. Det kan vara hela Malmö. Nej, men det är definitivt något som går på jobbet. Alla är liksom sjuka så här i omgångar. Jag tror värsta dagen förra veckan var i onsdags, där det var 9 sjuka.
Så att det, och alla är liksom hemma med feber och hostar och nyser och har sig. Och sen går folk sjuka till jobbet. Så blir jag sjuk. Lite sådana grejer. Hur är det med dig, Jakob? Nu ska vi se här. Jag ska gå och hämta mina små personer, saker som jag har skickat ut. I am the blade of the light. At your service. At your service. Nej, så det är definitivt någon som gång. Jag var hemma en dag från jobbet förra veckan. Så det var liksom lite samma och sen har det liksom gått varvet runt. Så nu är jag sjuk igen. Och jag var bättre i lördag så igår, men ja, nu är det mindre bra igen. Du har vänt helt på dygnet för att det är helg eller av någon annan anledning så där. Vad har jag hämtat upp här? Varför så den lyser? Jag vet inte varför den står och lyser. Varför är man nersjunken i golvet på det här stället? Jag stod uppe hela natten och spelade Earthbound. Aha, okej. Okay. Någon speciell anledning till att spela Earthbound eller bara liksom kände för att spela Earthbound? Jag har själv aldrig spelat Earthbound. Jag har tittat på mycket folk som speedrunnar Earthbound. Har jag gjort. Men jag själv inte. Jag vågar inte sjuka mellan mig på mitt jobb. Nej, gud vad jobbigt. Ja, jag har också haft det så tidigare. Men inte nu längre, vilket är väldigt skönt. Jag hade sett en playthrough och saknade det spelet. Okej, okay, ja, det kan bli så alltså. Okej. Okay. Men tror jag att spela rätt bra. Okej, okay, du och Shima, ni går. Vad roligt. Vad körde ni för något? Keep looking. Nej. Jag dödar er istället. Jag ser på min mikrofon att jag inte kan klicka för hårt på mina tangenter med mitt mekaniska tangentbord. Med den här mikrofonen. Jag använder mikrofonen i kameran nu. För att ja, mitt headset gick sönder. Så ja. Ja, jag såg några tweets om det. Att det strulade med System Shock. Så det blev Baldur's Gate. Okej. Okay. Oj, jaha. Vad händer nu då? Baldur's Gate har jag faktiskt inte spelat heller. Men... Ja, men ja. Jaha. Jag skulle klicka på den. Tagga ner, jag hade även typ skitmycket elixir. Nej, kanske inte det allra bästa sättet. Jag blir lite hyper så liksom. Okej. Okay. System Shock har jag inte heller spelat. Men det är mycket så här. Jag måste säga, äldre PC-spel. Som jag inte spelat eftersom vi alltid hade Mac hemma när jag var yngre. När vi laddade våra saves så fanns inget. Nej, de ska. Ja. System Shock är väl den, det är bilden det är typ en grön robot, eller så här. Är det spelet? Det är liksom ansiktet på typ en så här robot gjord av kablar typ, eller är det det jag kanske tänker på något helt annat? Ja precis, ja men vad bra! Jag har koll på framsidan av den i alla fall. Oh. Det är mycket cyberpunk. Ja, nej, men det ser väldigt cyberpunkigt ut på framsidan. Men är det System Shock, det är någon typ
uppföljare eller så prolog till något annat spel, va? Ja, det är samma som man gjort Bioshock, okej. Okay. Men är det inte... Wrath! Withered. I must be getting close. Wrath Thomas! The Shaldarai are chosen. System Shock kom innan Bioshock, okej. Okay. Så de... Men är System Shock helt fristående? Liksom, från Bioshock förstår jag. Men är de liksom fristående på andra sätt också? Det är inte så... Eller ja, det finns väl System Shock och System Shock 2, men ja. Det är inte så att de hör till något annat. Alltså, jag tycker det är så roligt det här. Den här hjälmen, va? Till den här outfiten. Åh, vad är detta ens? Ja. Okej, här. Nu påbörjar jag. Hej Staffe! Hur är det med dig? Det jag gör här nu. Det är att jag använder min... Det här är min andra maxlevelade karaktär. I den här expansionen. Så jag startar en jättelång storyline som jag fortfarande håller på min första karaktär. Och den är jättefantastisk, den här storylinen. Så ni får se lite av den. Just nu så har jag fått uppdrag av en typ så här jättestark magiker att gå och så undersöka vad som händer här egentligen. För typ, magic is going rampant and shit. Ser ut som Ant-Man från 60-talet? Ja! Det kan man lätt säga. Så där har vi min fancy sköld här. Det är Khadgar, precis bra, det är det. Är det Khadgar? Hallå. Varför kan jag inte slå dig så? Ja, precis, det är det. Precis, jag påbörjar Suramar questlinen på den här karaktären. Jag spelar väldigt utzoomat, inser jag. Men, jaha, okej. Okay. Jag stod mitt i det. Stand down, Erasmus. Can you not see that Elisande has forsaken us? Anna! Anna! That will buy me some time. Okej, okay. Får bara höja all honom då. Slut! Jag håller på här med att jag nu tycker om dess undergrund. Alltså alla snälla kor! Ja, min favorit är definitivt Valshara på grund av så här druider och shit. Väldigt bra storyline där också. Som jag tycker om. Oj, det var en ny ikon. Nej. The Nightborn has no power, men du har ett väldigt snyggt armor måste jag ju säga som jag hade velat ha på min karaktär. Vilket fint. Who are you? Det är roligt för om man tittar på min friends list här, jag vet inte om ni kan se den, men så här. Nu har liksom alla gula namn, eller det är en massa gula namn här. Oh, ni ser inte min. Jo, det gjorde ni så. Här har ni liksom massa gula namn och sånt. Och det har liksom alltid bara, och där har ni ett grått. Och jag har inte tänkt på att så här gula namn betyder att folk är i samma faction som du, liksom, att alla spelar Alliance. För första gången så har jag liksom folk på min friends list som spelar Horde och inte Alliance. Så jag bara, men vad betyder det att han är grå? Och så bara, ah, då spelar inte Alliance.
Och då tycker jag ändå att det är lite ovanligt att så här träffa på folk som spelar Alliance, för att alla är for the horde, typ. Nu ska vi se här. Var ska jag någonstans? Nej, jag ska inte dit. Måste... Vad vill den lilla truppen att jag ska någonstans? Men vad fan, dör jag inte honom? Jag menar det. Aha, okej, okay, jag ska fortsätta använda min lilla sån. Okej. Okay. Har du spelat? Nu var det ju 2 veckor sedan eller någonting jag streamade bra. Men du, hur långt har du kommit? Vad gör du? Som fellow WoW-spelare liksom. Snabb respawn kanske. Ja, jo, jag tror det. Där är hon! Salrissa! Salrissa! Menar jag. An outlander, you received my message? I did? I have much to tell you, but it's not safe to speak here. I cannot hold this barrier forever. Thalysra lifts a delicate flask to her lips. Her eyes shimmer as she takes a sip. If you push through, you may find shelter up ahead. Be careful who you trust. Rathanutanos! We must take care. The withered ones prowl this area, ravenous in their hunger for magic and flesh alike. Such is the fate of Nightborn, who cannot drink of the Nightwell. Such is the fate of the Nightborn, who cannot drink of the Nightwell. This is my fate as well. Unless... Look out! Ah! Irath Onas! Get them off the barrier! Okay. Häng med i krokarna. Är det inte häng med i sängen? Jag bara spelar till level 4. Oh. Level 4 tar det väl på 2 minuter nu för tiden. Okej. Okay. Jag har kört igenom att köra halvvägs i min high mountain. Okej. We must find shelter. Ah, så mismatched. Jag tycker det är fantastiskt. Hon är så lång. Hej Egon. Hur är det med dig? Här var Paladin, här var Paladin. Spelar du fortfarande Pokémon Go? Om ja, du ska inte streama det något. Jag spelar på väg jobbet och hem från jobbet, gör jag. För att det är då jag hinner, typ. Oj, det här var mycket svårare förra gången jag gjorde. Men... Och jag vet att folk streamar det, men hur streamar folk det? Oj, vad hon backar konstigt. Ah, vad gör hon? Jag är sjuk, är jag. Så det är inte jättebra med mig. Men jag kämpar på. Jag har typ feber och lite så, men... Vift. You need to rest. För övrigt gillade att han han King Murgle med Murgle-dräkten. Ja. Tack så jättemycket Egon. Förlåt, svarade jag helt på Pokémon Go-grejen? Jag vet att folk streamar, men hur gör de? De typ streamar sin mobil till datorn och sen streamar de Scream Capture, typ, eller vad är det de gör? You fight well. Perhaps it is time for a proper introduction. Okay. Thalysra winces and holds her abdomen. I can't ignore this wound no longer. Help me patch this up, I will explain everything. Bandage Thalysra. Överraskande. Du kommer få en förklaring här,
Jakob alldeles strax medan jag bandagerar henne. 10,000 years ago, my city was radiant. The jewel of the Night Elf Empire. Suramar. Our people prospered for centuries. Until the Legion came. Entranced by the power they offered, our queen betrayed us. To the ruin of the world. As destruction drew ever closer, a desperate choice was made. To conjure a powerful shield that would save our beloved city. It worked. Centuries passed. Without moonlight. Without sunlight. To survive, we turned to the Nightwell, a font of great power in the city's heart. Slowly, it changed us. And ultimately, drew the Legion once more to our gates. They offered us a trade. The Nightwell for our lives. As the elders planned their surrender, some of us rebelled. We failed. Now the devils have taken Suramar. And by the curse of the Nightwell, I am damned to wither away. As my city. Damn. Ja. Och nu ser hon ut sån här. Deppigt detta. Ja. Wow, är jävligt deppigt. Allting går alltid jävligt dåligt. Och det är alltid massa demoner som liksom hotar att förstöra världen eller universum. Eller allt sånt. Det är alltid jävligt jobbigt och jävligt deppigt. De Pokémon Go streams som jag har sett har varit en IRL-kamera. Och jag själv vill ju säga att det streams inte. Ja, för jag vet att jag har sett livestreams liksom verkligen. Men de jag har sett först och främst, det är där liksom en person. Då har de liksom halva streamen är personen som är ute och går. Och så är det liksom den andra personen typ sitter hemma vid datorn och fixar med streamen och sådär. Så att det är, ja. Det är så det ska vara, precis. We must find a way to reclaim Suramar City. Yes. My people have subsisted on the Nightwell for millennia. Ancient man is our lifeblood. Without it we become, well, you saw them out there. Thalysra, hon har inte ett enkelt namn alltså. Holds her flask aloft, gently shaking free the last precious drops. I'm afraid I have been rather reckless today. Already my senses are dulling. Without magic to feed upon, I will turn. Please find me something to feed upon. Anything. Du. Nej. Nej, nej, nej. Du vet att du pratade om att det bara hade gått typ en vecka. Mm. Här säger de ju centuries. Alltså, no, no, not, not her. I mean, her with that. Jaha, okej, okay, du menar sånt. Okej. Okay, okej. Okay. Enter Shalaran and find something to sate Thalystra's thirst. Okej, okay, oj, nu drog jag sönder mitt UI här. Men hallå, så. Det var också, jag minns det så tydligt det var ett quest en gång jag liksom. Questet var så jävla spännande, det säger ju typ du skulle springa runt och hämta lite items som låg på marken. Och sen så liksom, skulle du springa och hämta ett störtat flygplan. Eller så hitta vad det var någonstans och ska hämta lite mer delar och sen springa tillbaka. Så typ gameplaymässigt var det inte så himla kul. Du skulle liksom bara ta det till punkt A till punkt B, hämta lite grejer och gå tillbaka till punkt A och sådär. Men storylinen i questet var liksom att vi letade, liksom var typ airstrike gone wrong. Och att vi letade efter någon generalson typ och sen visade det att sonen hade dött. Och allting var så här superduper dramatiskt typ när man läste questtexten. Så allting går ju, alltså den här världen har ju varit så här i krig. Liksom hela tiden, liksom 10,000 år. Så att det
Det är inte så himla roligt att bo här i den här världen alltså. Ah! Okej, okay, det här var ju great. Okej, okay, du blir skyddad av någonting där borta. Sen är det är rätt roligt om man läser på i loren och wow, ja, det finns en fantastisk youtuber som heter Nobel, som är nederländare, som gör en himla massa wow-videos. Han gör i princip bara lore-videos och liksom förklarar background stories och sånt. Och när man liksom lyssnar på liksom bakgrunden till allt det här som han liksom förklarar och verkligen så här, varför beter sig liksom så mycket så här övermäktiga gudar och shit om den här lilla skitplaneten liksom. Det, ja, det är lite intressant. Det som gjorde att jag inte riktigt kom ihåg att det var mycket döda ex, många sådana djur och så. Nej, men det är och har varit så väldigt mycket i WoW. Liksom väldigt simpla quest där det verkligen är så, döda 10 björnar eller hämta 10 björnhjärnor eller typ sådana grejer. Så att det har inte varit det mest exciting gameplay liksom. Så är det verkligen. Men just den här expansionen har de lyckats väva in berättandet av story mycket, mycket bättre i questen. Så att det är mycket mer att det känns mycket mer som att du faktiskt spelar liksom ett linjärt RPG tycker jag, fast i en fri värld typ. Ja. Jo, men ja, det är så. Ja, nej, precis. Jag skämtar inte ens. Det är verkligen så. Ja, så att just det har varit en del upprepning, men liksom ju mer åren har gått desto mer försöker de väva in storymässigt och sånt, så att det banditskalpar. Jo, men det är mycket sånt i WoW. Har varit, inte lika mycket längre. För att nu är det mer såhär, men gå och hämta de här två itemsen, gör det här lite sådär. Men det, ja. Thalysra's eyes have dulled and her body is shaking uncontrollably. She takes the crystals with a trembling hand. We are only as strong as our will. We are only as strong as our will. The chamber beyond may be the perfect hiding place now that its guardian has been dealt with. Come with me. Suramar must be free. What is this place? Yeah, what is this place? This chamber, I have never seen anything like it. Åh, så himla snygg stav. Åh, den är så fin. So dark. Inala. Inala. Much better. Vad är Baldur's Gate för slags spel? Det är så här western RPG eller? Vad old teleporters. Not so different from the ones in Suramar City. Seems they are inactive. Let us explore downstairs. Watch your step. Watch your step. Och så börjar hon sprinta som värsta sprinten. Strange. The floor looks like a map. A map. And we are at the center. Golfturnering. Det hade varit fett otippat. Leyline energy is being fed
Baldur's Gate open. I have more questions now than before. Sorry, Thalysra. For now, at least we know the Withered have learned to avoid this place. Fast, ligger en död Withered där, så jag vet inte hur. And nobody from the palace would think to search for us here. Det är en bra fråga, varför inte? It is a perfect refuge, a temporary home, until I can return to Suramar. To Suramar. First, I will need allies. Ja, jag har spelat Dragon Age Origin. Det är alla Origins. One day at a time. Okej. Such a temporary home. Such a temporary home will serve us well. Be careful. Kännare, hej alla småter. Thalysra brings a hand to her gaunt cheek. My body has deteriorated so quickly. It seems we Nightborn live each day upon the razor's edge. Without the Nightwell to feed upon, my comrades and I will have to live off the land itself. Ancient mana from the underground ley lines can reach the surface in many forms, much commonly as crystals or gems. She picks up a small stone and, whispering words of power, traces a rune upon it with her fingertip. The stone will glow when ancient mana is nearby. Please gather as much as possible. It will be a precious resource in the weeks to come. Försöker skriva på göteborgska men misslyckas. Så skriva på dialekt överhuvudtaget är lite svårt. We need to make contact with Chief Telemancer Oculeth, the man who developed Suramar's teleportation network. Suramar är alltså den här stora staden då. Oculeth had a workshop in Old Suramar from the age before the Sundering. He may be taking refuge here. There. Thalysra presses a small coin into your palm. If you find him, show him this. Hopefully you see him before he sees you. The Shaldarai will be redeemed. An old ally. I was on my way to Ambervale in hopes of finding an old colleague. Arcanist Kel'Danath was fascinated by the Withered. He studied them for years, hoping to calm their feral nature or even to cure them. Ståden! Alltså pratar jag ju ännu inte, men visst. Ståden! Den stora staden. Ja. When one of his subjects escaped and ran amok in the royal gardens, Kel'Danath was ordered to cease his research and kill all Withered in his possession. He refused and was exiled. If Kel'Danath lives, he is near Withered, and Withered are drawn to old settlements like Ambervale. Skriva på dialekt är väl lätt om man kan dialekten superbra. Vad ska det vara? Norska eller fan? Honey, I'm home. Hej, jag streamar! Vovve är ett redigt spel. Reddit, ett redigt spel. Du är, jag kan det jättebra. Okej. Redigt? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Något är, man kan vara redig eller något är redigt. Det har du faktiskt helt rätt i, Staffan. Det ska vara finlandssvenska. Jag kan ju, jag måste erkänna att jag kan inte prata. Jag ska säga, jag finlandssvenska isn't my thing. Så att jag, as in, jag pratar inte finlandssvenska. Det ler ju en liten plupp här. Vad var det pluppen? Det är inte... Ja, det är den! Okej. Fällslate deposits. Jag ska faktiskt spela ett forumspel någon gång snart.
Alltså som i forumrollspel, eller? Som olika länder under kalla kriget. Förslag Jämtland. Alltså va? Det är okej ifall det är väldigt specifik dialekt. Ja, nej men. Och jag är väl också lite så här. Jag tycker dialekter är fantastiska. De är superintressanta och jag älskar dialekter. Men typ så här att sitta och härma dialekter genom att förminska och så här, och göra det liksom och förminska dem eller driva med dem är inte precis. I'm not a huge fan om man säger så. Brasklapp. Man lägger in en brasklapp. Det är en sån grej som bara mina lärare har sagt. Jag känner ingen person som faktiskt använder ordet så här. Alltså jag driver med min egen dialekt, tror jag. Ja men alltså, driva med sin egen dialekt är fine. Oj. Men jag förstår inte det här med att typ göra sig rolig eller driva med andras dialekter. Eller typ så här. Folk som typ, jag hatar alla skåningar, eller jag hatar alla stockholmare enbart basis på så här hur de pratar. Jag förstår inte. Men jag är ju från Göteborg. Ja. Trevligt. Oj. Jag fick en liten groda. Liten groda. Nu ska vi se här. Nej. Vad heter den? Bellax. Nej. Benax. Ja, hur ser den ut? Åh, titta. Förlåt, jag dödade din mamma eller något, jag vet inte riktigt vad det var för något. Men det var. Kalla kriget kan jag. Jag får PTSD när jag hör småländska på grund av vantrivsel i vassen där. Ända in i baljan. Nej! För forumrollspel då? Eller så här för forumspel? Ska det liksom vara typ som vad heter det? Diplomacy typ, eller? No, dialekt är en ful dialekt. Nej, precis. Jag tycker också, alltså allt dialekter överhuvudtaget är så fantastiska och intressant att det ens är en grej, liksom. Jag gillar det mycket. Ah, kommer Lisa. Lisa. Ah. Jesus. Nu ska vi springa rätt också. Jag har aldrig spelat forumrollspel förut. Nej, jag kan inte säga att jag har gjort det heller innan. Men så just sådana grejer när man typ ska vara ett land eller sådär är intressant hur det ska fungera. Oj, nu tror jag något brinner. Bra. Vad gör du för något? Jaha, okej. Okay. Jag poppade popcorn, jag tror något brinner. Den här gången ser jag dock ej branden. Oj, va? Har det brunnit så nära dig?
keep a lookout for those crystal formations all over Suramar. We will need them. Yeah. I will get you your drugs, lady. Brann det inte extra mycket i natt i Malmö? Typ jättemycket. Kan vi se. Starfighter sa. För cirka 3 veckor sedan så satt vi vid mitt fönster och såg att, oj! Det lät väldigt mysigt att så här sitta vid sitt fönster. Oj! Lite som den egna månen, brinnande bilen. Mycket mysigt. Jag har ett fönster där borta, eller 2 fönster är det där. Det är 2 fönster i det här rummet. Det är rätt djupa fönsterbräden, fönsterbläck, vad heter det? Jag vet inte vad det heter. Så det är väldigt tjocka tegelväggar och fönstren är inte så tjocka. Men de är liksom inte riktigt tillräckligt tjocka för att liksom sitta i och göra en sån här cozy grej. Men här finns bara småbarn som spelar fotboll och Pokémon Go. Inga brinnande bilar alltså. Precis. It's your time to shine, Prava. Take it away. Somebody has been living here recently. The scroll bears strange lettering that glows warmly, beckoning your hand. As your fingers trace the elegant symbols on the page, a voice dictates the words in your mind. It seems the Nightborn have elevated even simple note-taking to a sorcerer's art. Arcanist Keldanath was definitely working in this area. There must be more of his notes scattered around. Day 5. Wards prove effective at deterring the Withered, but do nothing for the cacophony of critters and beasts outside. The nights are so loud out here. The nights are so loud out here. I relish what little sleep I can manage. Tomorrow I begin looking for subjects. Jag tror aldrig jag har sett World of Warcraft innan, det var inte alls som jag trodde. Okej, hur trodde du att det skulle vara? Eller ja, hur är det annorlunda, det här? This small device of elegant Nightborn design crackles gently with arcane power. Keldanath's notes mentions wards that keep the withered at bay. It seems he found some form of spellcasting that does not tempt their ravenous appetite for magic. These may prove useful in your search from the missing arcanist. Okidok. Jag har inte sett det spelas på en screenshot, så det är rätt så skojigt att se Fanny. Vad kul! Tror inte det skulle vara så fina förutsättningar. Ja, alltså det är intressant, för det typ alla har sagt det i streamen här nu som liksom inte spelade. Bara, oj, jag trodde inte liksom att det skulle vara så fint och färgglatt och typ så här mysigt att titta på. Men det stämmer. Salspakarsnittet är väldigt, väldigt, väldigt gammalt. WoW har sett ut så en gång i tiden. Det var... Alltså så här, som WoW-spelare så kan jag liksom verkligen skratta åt det avsnittet för att det var verkligen så WoW var back in the days. Men alltså, jag vet inte, så avsnittet är ju typ 6-8 år gammalt eller något sånt där. Det är ju svårt att jämföra ett spel med det liksom. Gilla lipsynk på hand längst ner. Ja, men det är mycket bra lipsynk. Han kommer prata lite här nu igen så du kan uppskatta lipsynken igen. Day 9. Still no luck in communicating with the Withered. I must regard this failure not as a measure of ability, but a measure of progress.
kan man ta start. Man kan inte göra det på samma konto. Kan man inte göra. Tror jag inte. Tror jag avfärdade WoW runt 2009 och har stått fast vid det till idag. Ja, alltså då var ju bara spelet 3 år gammalt. Så att... så det har utvecklats otroligt mycket sedan dess. Nu ska vi se. Finns det någon rare här? Shalan. Subject 12. För evigt. Jag bara... Jag tänkte på... What? Du gick över till full game i månad, men du levelade till level, bara till level 4, eller? Så det är fan inte snabbt att döda saker när man är tank, alltså. Ja, det är intressant det här med att det är så fint. Alltså WoW för mig har alltid varit otroligt färgglatt, stiliserat och snyggt. Vi pratade om det i förra streamen också. Men alltså det är verkligen så, alla zoner ser olika ut. Och alla, jag vet inte, jag tycker det är liksom väldigt tacksamt på det sättet att spela. Jag ska säga, för att det är en så skön upplevelse liksom. Ah! Flytta för. Jag kommer ärligt inte ihåg vilken level jag blev. Ja, okej. Withered Feaster. Okej. Vad kan den ha muskot med? Potatismos. Det gjorde vi alltid när vi hade potatismos. Så hade vi riven muskotnöt på. Det jag tycker är så skönt med WoW att man kan spela det liksom. Man kan ha liksom en väldigt hetsig upplevelse. Men när man spelar WoW liksom, man kan spela med andra, kan sätta väldigt mycket press på sig själv att göra mycket skada eller mycket healing eller whatever. Eller så kan man göra som det jag gör nu, man bara liksom springer runt, chillar, har lite quests, upptäcker lite. Using Theron's essence as the base, I have crafted a spell that calms the withered. At least it works sometimes. At least it works sometimes. Det låter ju... Jag behöver mer muskot. Jag läste också muskot först och bara vänta lite. Nej, jag tror inte det var det Staffan skrev. Nej, men just, ja, men muskotnöt är också en sån grej som jag tycker är väldigt gott. Min familj hade alltid potatismos, men också så här, hur, vad använder man det mer till? Det finns duktigt med bieffekter på musköter, eller va?
Det här är på muskotnötter. Muskotnötter. Muskötter. Gud vad jag är lättare att eller vad då att man blir hög av, man blir galen av dem, eller vad? They have brain altering chemicals. Fan vad ni var många då. Hej Linnea! Vi ska tydligen ge ett rus... Visst gissa psykadel. Men alltså, Det känns som att man måste ta, liksom äta väldigt mycket muskotnöt då för att det ska bli något, eller? Man kan gärna inte sätta sig och tugga på en hel, liksom. Muskotnöt är en sån grej som 13-åringar på Flashback köper som lager. For real, är det en grej de gör? Nej, får köp, sluta! Nej, nej! Du healar ju dig, vad är detta? Ja, det där var ju inte OK, hallå. Du bara sätter dig och kannibaliserar. Liksom corpses här borta kommer det ju aldrig. Så. För att när alla trodde att man skulle röka torkade banantrådar. What? Det är verkligen intressant att man så här. Är det liksom bara en sån djupt mänsklig grej att så här alltid vilja hitta the new kind of drug, eller handlar det bara om att göra någonting som är liksom lite olagligt, eller så här. Tänk på farmen Kristina som rökte vanlig grönmossa. Man kan inte bli hög på krossad muskotnöt, okej, nej, all right. Men vadå, ska man äta den då, eller vad ska man göra med den liksom? Jag älskar förresten det Staffa att du bara, ah, nej men Linnea tyckte att vi skulle ha mer muskotnöt i våra liv. Och sen direkt efter du säger du, den kan ge något form av rus. Kan vi se om jag har fått något mer gear? Nej. The ward snaps to life, giving you a slight pinch. Keldanath must have put great care into developing a spell that would scare the withered away without harming them. Okay. Oj. Och här kommer jag bara slakta allihopa, det känns lätt av detta. Hörde jag muskotnöt? Ja, vi har snackat om det rätt länge nu, Hanna. Vi tänkte alltså ha det lätt på riven, man. Jag gissade det. Jag bara insåg i efterhand att det lät lite roligt. Precis, det är gott i potatismos. Precis. Jag har aldrig ätit något annat. Eller möjligtvis ätit någon form av kak på ett café till. He asked what I was doing to the withered. Searching for a cure, I replied. He merely grunted. Disappeared into the woods. Är din väpnade Crazy Frog? Ja men typ. Jag har jättemånga vi kan välja mellan här. Jag har några favoriter. Den här är rätt fin.
Man kan ha det i bechamelsås. Det är väl en sån grej där väldigt unga personer har typ sett Weeds eller Purple Express och vill bli höga, men inte det problem. Möjligt att då liksom typ googlar dem eller går in på Flashback och bara hej. Jag blev... Ja! Helt ärligt, det är Pokémon. Det finns strider i spelet. Man kan fånga fler. Och så det är essentially liksom Pokémon. Jag kan se om jag kan hitta så att jag kan göra en Pokémon-strid. Ska vi se här. Så om det bara dyker upp en sån. Precis. Muskotchips, alltså bara chips med smak på liksom. Och en egen häst, du. Det finns så mycket grejer. Så mycket. Alltså jag har egna drakar. Jag har egna björnar. Jag har egna skorpioner. Egna små grisar. Men nu ska jag visa Pokémon för er här. Nu ska jag försöka leta efter en sån grön liten. Du kan öppna en egen djurpark med alla kolodjur, ja men typ. Day 33. Low on Arcwine. Theron making excellent progress. Shallan remains stubborn. Crystals becoming harder to find. Så det, grejen är att det finns inget direkt mål med spelet. Det finns jättemycket att göra, typ få bättre utrustning till din karaktär. Så att du kan liksom spela med 20 andra personer eller 19 andra personer för att slå ner skitstarka monster. Eller du kan spela mot andra spelare liksom. Typ PvP, player versus player liksom. Eller bara liksom uppleva storyn, springa runt och mysa och göra uppdrag. Typ sånt. Finns liksom ingen mål med spelet. Där, okej. Okay. Då, så. Här, nu. Nu ska vi spela Pokémon. Jag väntar lite. Okay. Här har vi ett av mina Pokémon då. Man kan trycka så in så bra, men ja. Här är jag, en kråka just nu. Har ni någon gång känt apati i brist på mål? Alltså du menar apati i spelet, att inte vilja fortsätta spelet, eller hur menar du? Saknar du tiden då WoW hade många miljoner fler spelare? Nej, det kan jag inte säga att jag gör. Alltså grejen är att jag känner ingen direkt skillnad. För man spelar på olika servrar i spelet. Och det Blizzard gjorde för att, så här, för att göra så att det inte skulle kännas dött, det är att de satte ihop massa servrar så att det liksom fortfarande var ungefär lika många spelare som du träffade på. Så jag märker inte någon direkt skillnad, helt ärligt. Sen är det klart att det märks att så här, ah, okej, men ens kompisar spelar Overwatch typ eller såna grejer. Fast nu har det ju släppts en ny expansion som är väldigt bra. Så nu är liksom, man kollar på min friendslist, då är 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pers eller någonting som är online och spelar WoW. Och mycket är såhär gamla hälsokonto 2 och spela Overwatch och sen är det en massa som bara är inloggade och inte liksom kör någonting. Så jag tycker faktiskt inte att det känns dött, vilket, och nu är det för sig, det har ju så här gått upp mycket, det är ändå flera miljoner som spelar liksom. Väldigt många som spelar i Europa liksom, så att... nej, jag tycker inte alls att det känns dött faktiskt, det är mycket, jätteroligt. Så är det en liten whisper här. Det är från min pojkvän som skrev. Tydligen så såldes det 3,3 miljoner av den nya expansionen första dagen. Så att liksom, ja. Sneaky Jakob.
i spelet. Alltså, det är speciellt att spela ett sånt här spel mycket när det inte finns något så här direkt mål, för att man får liksom skapa sitt eget mål hela tiden. Och ifall man inte känner liksom, eller för mig är det, om jag inte känner att liksom expansionen är bra, så har jag liksom ingen motivation riktigt, för att jag tycker inte om själva gameplayet. Så att ja, definitivt, det har hänt, men det har också hänt som det är nu, att jag vill spela WoW hela tiden liksom. Det är det jag vill göra, jag vill hem från jobbet, jag vill spela WoW. Så att det, ja. Är det turn-based fighting Pokémon? Ja, det är det. Där är den! Längst upp, jag vet inte om du kan se det Jakob, men jag kan skriva det. Oj. Sätta den då. Så. Det är bara att lägga till mig på Battle.net om ni vill ha mig där. Att skapa sitt eget mål, det är ju lika i typ man kan. Ja, precis, sådana spel har ju alltid funnits liksom. Det är det att, jag vet inte, wow, så här konstigt, dåligt rykte bland folk som inte spelar WoW. Och jag vet inte helt ärligt varför. Woohoo! You have received a new friend request! Pending! Accept! Då måste jag sätta lite note på dig också, Jakob, så jag inte glömmer bort att det är du ska se här. Set note, Jakob. Så. Vi vill ha det överallt, Fanny. Åh. Sicken komplimang. Det är väl också till exempel, jag kan ha lite problem med att spela, för här finns det ändå grejer du kan göra liksom. För det finns till exempel achievements, det finns så sjukt mycket achievements att göra. Och det för mig har alltid varit en motivation. Jag blir otroligt motiverad av achievements. Älskar gamification och såna grejer. Så jag brukar ofta så här titta på, okej, men vad kan jag göra här för att få achievements? Okej, det här gamla contentet som finns gick att göra, så, som var nytt för 3 år sedan, det kan jag springa och göra. Så, ja. Den här arean, det är superfin, så mycket flowers över skog och svamp. Ja, det här stället är jättefint. Alltså det finns verkligen i bara, det finns liksom allt från öken till djungel till tundra till liksom lava, vulkaner, det finns hur mycket som helst. Men just den här liksom utrymmet är jättevackert. Det är det. Jättemycket om det. Känd apati för leken. Var du ett deppigt barn, Hanna? Nu ska ner här för att lämna in det kostet alltså. Jag är Mira. Nu ska vi komma över här också. Woho! Oj. De där var stora och läskiga. Åh, den är ju rare som de står och slår på. Vänta. Jag kan hjälpa till! Här är också en paladin, det måste det vara. Ja, nej, det var det inte. Men då är du inte level 110 eller hur är det? Ja, det är intressant. Det är just Minecraft är ett sånt spel som jag inte kan spela så mycket, för det är så himla fritt. Att så här, du vet jag inte vad jag kan göra. Det finns liksom ingen direkt. Det finns ju lite achievements och sånt som du kan följa ifall du vill. Men det är så otroligt fritt. Att jag blir så här, du vet inte vad jag ska göra. Nej, jag spelar något annat som ger mig lite riktning istället. No fantasy? Va? Minecraft. Jaha. Typ spel som jag inte gillar är alltså det är så här. I och för sig, det går att jämföra typ Skyrim eller de andra Oblivion-spelen rätt enkelt med World of Warcraft.
För det är verkligen så, du har en värld öppen, du kan i princip ringa vad du vill. Och jag kan bli lite såhär, ah vad läskigt det här var, ingen förklarar någonting för mig, jag vet inte vart jag ska, lite så. Det är i och för sig väldigt lik va, men ja. Vi kan spela Minecraft länge sen. Ja men jag brukar bli typ så att bara, okej, nej men nu vill jag bygga, nu ska jag bygga. Och sen så bygger jag lite så blir jag trött. Och jag bara, nej nu vill jag utforska, så vill jag utforska. Och sen så bara, nej nu vill jag inte längre. Och sen så hamnar jag så här, ah jag vet inte vad jag vill göra, Och så blir det jobbigt. A bag containing countless pages of technical notes. Flipping through them you find Keldonath's last journal entry. Day 50. The sky has turned black. Demons everywhere. And this hunger. This endless hunger. You bundled them. Oi? Released. I can no longer protect them. Oh. My spell stone. Someone please use it to carry on my work. He bundled the notes and stored them away in your pack. According to his final journal entry, Keldonath used something called a spell stone in his experiments. The spell stone, if not the Arcanist himself, must be nearby. Okay. Det är alltid mer intressant med begränsningar. Där är han. Han fick inte tillräckligt mycket magi, så han blev också sån lost control. Det är därför jag gillar FNV. Vad är det? Fallout New Vegas. Ah, okej. Kommer han springandes. Ferryn, hej! Hallå eller? Hej Sakrid! Nu var min och boy slut. The withered seems entranced by the spellstone, he is completely pacified. A small tag hanging from his sleeve reads 16 Therin. Aww. Måste laga kvällsmat och ståpa i magen. Hej då, ha det så bra, Staffe. It seems Therin is still under the Arcanist's spell. In the absence of Keldonath himself, a live subject could be useful in helping Thalystra unravel his research. The level Therin to Thalystra. Okej. Okay. Kom igen nu Therin, nu går vi. Ska vi hitta något ställe där vi kan ta hand om dig. Jävlar vad han smissat på. Nämen. Oh. Jaha, oj, vägen var ovanför mig. Spring upp här då. Ah! Oh, ett quest. Undrar vad detta är för något. Absalom. Hallå igen! Aww.
Okej, igen Zachary, hoppas du får stanna kvar den här gången. I have made mistakes. Absalom draws in a rasping breath. I want to make it right. I want to live. But the madness, the withering, I am fading. Give Absalom 100 ancient mana. Can you help me? Is there nothing you can do? Absalom immediately consumes the ancient mana and seems incapable of speech for a short while. Firefox. Ba-ba. You are now free. The darkness lifts. Thank you. I left the city to find my daughter. She was one of those... You saved me. Okay. I will seek shelter now. I hope we meet again, friend. Jag använder själv Google Chrome. Jag använder Firefox på jobbet för en specifik grej. Och det var inloggad i vårt fakturaprogram. Eller typ. Men annars använder jag aldrig Firefox faktiskt. Jag har blivit mindre pålitlig. Men är det så att det kraschar eller vad gör det för något? Ska du spela Earthbound? Nej, nice, gör det. Ha det så roligt. So, Keldon has turned in the end. He deserved better. Thank you for giving him peace. Keldon has discovered something incredible. The power to subdue and even control the Withered. I will pick up where my old friend left off. We shall see that he did not die in vain. Perhaps in the end we can even find peace for the wretches who have been left to a fate worse than death. I will need more subjects. Take Keldon's spellstone and use it to subdue more Withered. Alright. I shall prepare a holding area for the subjects while you are away. Internet Explorer. Det behöver jag inte göra faktiskt. Jag använder Google Chrome och Firefox. Google Chrome till allt annat. Det har kraschat 2 eller 3 gånger. Okej. Det känns ju värdelöst liksom. Ja, här är någon också en paladin. Eller? Ja. Som har fortsättningen på min outfit här. Ja, för att visa en annan grej. Det kan jag faktiskt visa. Vänta. Jag ska faktiskt fixa en grej först. För att liksom visa just att WoW har utväxlas väldigt mycket. Så ska jag... För typ, ja, vi har typ Pokémon. Massa olika mounts som man kan vara på. Så ska vi visa... Jag ska visa min... Så här är liksom outfiten på min main-karaktär just nu. Nu ska jag visa vad mer man kan göra. Då måste jag flyga iväg. Jag kommer köra i typ en kvart till. Jag mår inte helt 100 som jag sa i början av streamen och sådär. Så att jag ska... Jag kör på en stund till och sen så... Det får bli lite kortare stream så förhoppningsvis så kan jag streama lite längre nästa gång för jag mår bättre då. Nu ska vi hitta rätt ställe här också nu. Här ska vi in. Så här har vi min karaktär här borta. Ska vi se så att ni ser något. Ja. Och det man gör här är helt enkelt att bestämma vad man vill att ens karaktär ska ha på sig. Liksom, hur ens outfits ska se ut. Och det här är föremål som man har hittat. Liksom. Droppar från bossar, från överhuvudtaget, du kan få dem från quest och sånt där. Så då kan man liksom helt bara bygga upp sina egna outfits på grejer från look som man hittar. Jag har typ här har jag en sån här grön skogsgrej. Som jag har haft. Här har vi en så, lila outfit. Här har vi en blå outfit som jag gjorde för att jag tyckte de här axlarna var så jävla snygga. Ja, det är jätteroligt. Jag ska bygga lite en ny outfit.
Dreamwalker. Så, ja, så man liksom får visa bara vad man kan spendera sin tid med i WoW liksom. Till exempel bara bygga ut ihop snygga outfits. Ska vi se. Har de samma färg? Ja, det har de färg, de är lite annorlunda. Ja. En måne i pannan. Sen så ska vi köra på de här. Så ska vi ta den. Se om man har rätt när jag har inte rätt skor, men jag tror att det funkar ändå. Hallå Mostral! Hallå eller? Sen jag kan ha någon smyck som passar. Jag har något grönt, fast som är typ samma grön. Fast det kan bli svårt kanske. Typ så. Vänta, kan jag byta namn på den? Nej! Åh, så försvann den. Också hålla på med, också jätteroligt. Spring och göra typ gammalt content bara för att få så här snygga outfits, det kan man också göra. Ja, man kan ja, köra Pokémon Battles i princip bara, vilket också är mycket roligt. Visa titlar, all right. Jag inser att mitt namn inte är med här. Nu ska vi se här. Names, my name. Okej. Okay. Jag säger som är bra. Okej, okay, så. Det här är mitt namn. Det här är mitt karaktärsnamn. Jag kan göra så här. Nej. Ja, det här är min katt. Eller ja, det är jag. Jag gjorde av trä. Den är så jävligt snygg. Ja. All right, men i alla fall. Så, det här är mitt namn, det här är mitt karaktärsnamn, Mumu. Jag vet inte riktigt hur man säger det ens. Och titlar är en sån grej. Lorekeepers är gildet jag är med i. Hej Offe, hur är det med dig? Så kan man då, allt detta, hela den här listan är titlar som jag har fått. På olika sätt. Achievements, vissa grejer, vissa quests och sånt som man har gjort. Och det liksom finns hur mycket som helst. Så kan man springa runt för bara så här, ha snyggt. Så. Min favorit och som jag är... ska vi se var den är någonstans. Ja, den är off. Ska vi se. Det här, Of the Nightfall. Det är en favorit. Den gillar jag riktigt mycket. Så har vi liksom The Beloved, The Exalted, The Loveful. Nej, kan inte ha den tydligen. Vet inte varför.
Vadå kan du, tack? The Seeker. The Light of Dawn. Man har haft en lugn här sin tur. Nice, Sakri. Det låter faktiskt riktigt nice. Talon Queen. Massa snygga. Lore Master. Termil Terror, den har jag inte faktiskt. Vad är det för någon? Jag har The Horde Breaker. Defender of a Shattered World. Chef, nej, jo. Tror man kunde få dem att vara en South Shore BG under våra sidor. Den har jag inte då. Jag har inte spelat BG på så länge. Hallå, hallå! Körsbärspotatis. Körsbärstomater är som Uber. Nej, liksom Uber. Jag bara, hur är det som en taxi? Känns det? I'm confused. Tror inte du kan ha vissa, men det här är ju min main-karaktär. Så att jag har låst upp alla titlar på den här. Så jag tror att bara att det är någonting, av någon anledning buggar lite för mig ibland. Jag försöker väl byta för ofta eller sånt där skulle jag gissa. Det är något sånt där. Jag borde ha ett mount som också är blått liksom. Som passar till min outfit. Ett blått mount. Åh, avokado, vad nice. Jag har köpt mozzarella jättebilligt här om veckan. Som jag tror fortfarande är bra. Jag ska göra något med det, tror jag. Typ bara lägga det i olivolja och typ peppar och salt typ och äta det. Blått mount. Har jag något blåguldigt mount? Jag vet faktiskt inte. Viktigt sms jag tvungen att svara på. Jag vill ha kronärtskockade. Kronärtskocka är så nice. Typ så inlagd kronärtskocka typ. Så det är typ lite surt och salt. Så nice. Vi ser. Det här är ju guldig och grejig. Den kan vi ta bort. Åh, vad tråkigt. Kronärtskocko. Ser lite konstigt ut när det springer, men det blir jättebra. Ska vi fixa lite grejer? Häftiga och goda. De är goda. När jag köper pizza så brukar jag lägga till kronärtskocka på pizzan. Det är så väldigt intressant, väldigt rolig frukt, eller vad är det, grönsak? Jag är inte helt säker på det. Men jag tycker det är nice. Ja, så det är väl typ nice att ha i grejer. Jag kan tänka mig att det är typ gott att ha i sallad typ. Eller på typ en pizza eller något sånt. Men kronärtskockor är de som ser ut som, de ser typ ut som små, så här stora blomknoppar typ, eller? De är typ så här flipp, flipp, flipp. Jag kan äta de där ångade bladen och bara knaga av. Men okej.
Men det är väl hjärtat som är det man har på bitsan, va, tror jag. Du bara kanske eller biter till myrdjur. Ja, det är en sån vad heter de som kan gå på vattenytan? Jag vet, jag säger, jag har några mounts som jag har framme här. Man kan flyga på vissa platser i World of Warcraft. När de släppte den här nya expansionen så kan man inte flyga på den, så man kan bara springa på marken. Och man spenderar så mycket tid med att flyga, så de mounts som kan flyga har jag använt väldigt mycket. Så därför så gillar jag att använda dem som bara springer på liksom fyra på. Skräddar heter det, precis. Typ den här är så fin, den är en bit färg. Den är riktigt, riktigt, den är lite långsam på att byta färg nu av en anledning, men så är. Och sen så har jag, ja precis, jag har den här också. Har jag fram mina bars, ja, sen har jag skräddaren. Hej Sekrai, hur är det med dig? Sekrai spelar också mycket WoW. Vi brukar spela tillsammans. Visar alla mina mounts. Nej, jag visar dem jag har framme på min, för att jag satt och letade efter ett mount, för att jag har gjort en ny transmog. För så här, det är inte samma blå. Men jag vill använda de här skitsnygga shouldersarna på något sätt. Och då försökte jag hitta ett mount som var så här guldigt och blått. Och då blev det här. Och sen så kommenterade Linnea på att jag kanske eller bytte till ett myrdjur. Så att jag... Så jag visade upp mount som jag har på mina bars just nu. Den här är en klassiker. Oh, det var ett goodie. Det är väl Exalted med Dream Wardens. Var det Exalted med Dream Wardens? Aha, shoulders. Ja, fast det här är, det kan nog stämma. Men just det här är ett par PvP shoulders. Är det, som jag fick från ett World Quest. Det är verkligen ett helt annat vokabulär. Ja, precis. Jag försöker använda ord som inte är så himla jättewowiga. Så folk som inte är insatta kan liksom fatta vad jag säger. Ja. Precis, och sen kan man börja snacka med att spela WoW, så typ bara slänga sig med massa lingo liksom. Så här, det här är mitt, det är så ett av mina första mounts ever. Sen har vi den coola älgen. Okej, men jag ska återgå till min paladin lite som jag har springit ut. Det är mycket som börjar gå mot amerikanska, men till exempel tårtor som enbart är 10 cm sockerkaka och ingen fyllning. Älgen var mycket gullig. Ja, den är skitfin! Och så har den liksom massa grejer, massa så här påsar och grejer. Den kan också flyga, den ser jättedum ut när den flyger. Men, ja. Klarar den? Gött. Men så här, gelatin överlag är jävligt... alltså det är weird och bara... Får en lugn! Eller bara blir verkligen fly. Du, jag ska visa hur det ser ut när den flyger. Jag ska lätt göra det här. För är lugn. Nu ska vi se här. Så ska vi teleportera oss lite. Jag såg en
Det var typ, jag vet inte, det var väl inte historieätarna, men det var något sånt SVT-program som handlade om mat. Och så snackade de om när, det är inte gelatin riktigt, men när Jell-O kom till Sverige. Och så här hur folk så här började, ja, men så här innan det användes som så här Jell-O med fruktsmak liksom. Och så visar de massa så här, det var, det kom typ på 70-talet eller 60-talet eller något i Sverige. Och sen så var det hur de bara visade så här, det var en inlagd sallad, alltså så här Jell-O utan smak och sallad i, eller typ kött i Jell-O. Så bara liksom sladdrigt och sen så typ kött, alltså det är typ konstigaste. Det ser så fantastiskt äckligt ut. Alltså vem lagar mat? Nej men hej Lyra. Här är Lyrois karaktär. Han bara stod där. Så jag spelar druid så jag kan bli så här en cool katt. Jag kan bli en jättecool uggla. Så nu ska jag visa älgen här. Ska jag visa. Jag flyger ner på marken. För Linneas skull. Sill-aladåber. Vad är en aladåber? Det är en sån. Så, nu springer den så vackert liksom. Lalalala, jag ska ta mig och sälja inte en massa träd. Jag tycker att historieätarna är så fantastiska. Jag tyckte att julkalendern var fantastisk. Ja, så äckligt. Det är verkligen så här. Det finns massa bilder på det. Det fanns kokböcker grejer där man liksom skulle laga mat med Jell-O liksom. Det är sånt. Okej. Aladåber, precis. Sill-aladåber. Och det var liksom allt möjligt. Bara hela maträtter. Liksom allting var inlagt i det. Potatisen, köttet. Alltså. Okej, så här flyger. Nu svänger den. Och nu flyger den. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Och sen så bara hänger den här. Det är jätteroligt. Se här. Den har månen mellan sina horn. Santa's little reindeer. Den är lite så. Så här har vi huvudstaden kan man väl säga. Till The Alliance. En av liksom de två fraktionerna. Stormvind. Men nu ska vi logga ut och fortsätta lite på min andra här. Jag har ju lite viktiga quests att göra här. Men spela med expansion eller går det tillbaka? Det går att gå tillbaka till de gamla grejerna liksom, när som helst. Man kan säga att det, bara det har varit så att de liksom lägger till nya ställen för varje expansion. Nästan alltid har det varit så. Så man kan liksom, ja, du kan gå tillbaka och spela gamla grejer från gamla expansioner när du vill. Så, men man kan säga att det blir lite som för sig själv eftersom så här allt nytt är på ett ställe liksom. Typ om man tänker så här, här är en, liksom här är den nya grejen som lades till. För här har du hela världskartan. Och den här är det nyaste liksom som lades till. För 4 år sedan så lades den här till. Och sen liksom för 8 år sedan så lades den här till. Och sen kan man zooma ut ännu mer. För 2 år sedan så lades liksom en helt ny planet till, kan man säga. Och för, ja.
8 år sedan eller 9 år sedan när det blir, så lades liksom också en del av en ny planet till. Så att det är separerat från varandra, så att man kan inte typ säga att du är på level 1 och precis har börjat, så kan du liksom inte ta dig direkt till det nya stället så. Utan du får liksom spela dig igenom här eller här och sådär, och till slut hamnar du på nya grejerna. Är gamla grejen uppdaterad? Alltså, ja, det kan man ju säga. Typ en sån grej som folk tänker på när de kollar på World of War, eller så här, South Park-avsnittet och inte spelar WoW, det är att de tänker på liksom vilken ful grafik det är. Och spelet har fått väldigt mycket uppgraderingar, typ som den här grejen att jag kan springa i gräs, just det här gräset gjorde inte det, men så här, jag kan, liksom, det är mycket så här, det är gräs och det är träd och det är sånt, och tidigare var det väldigt mycket så här, det är liksom bara platt mark och så är det lite kullar typ. Ja, alltså World of Warcraft är riktigt, riktigt huge, är det. Det är fantastiskt mycket grejer att göra. Och här finns det också liksom nere i den här jävla... det finns också grejer. Med orange gris. Ja, det är liksom, det är väldigt fint att titta på spelet. Jag har så väldigt mycket gamla screenshots på månen och sådär liksom. Så att det... Minns ni WoW-musik? Nej. Did not know. What is this? Do tell. What? Ja, gör det. Jag känner att jag behöver detta i mitt liv, liksom. Tell me more, tell me more. Nej, jag sprang åt fel håll. Jag sprang uppenbarligen åt fel håll, så ska jag. Det finns bara en massa katter ju. Okej, vad är detta nu? Va? Jag har aldrig sett detta. Herregud. Jag är i chock att jag inte sett detta innan. Det är 5-6 studenter från Linköpings student. Jag kommer titta på detta det första jag gör efter streamen är över, kan jag ju meddela. För det där verkade vara fantastiskt. Jag har lyssnat på väldigt mycket så här wow-musik, eller vad man ska kalla det. Det är liksom folk som gör... Det är väldigt vanligt med att göra så här parodier på låtar och sätta wow-texter till. Liksom, eller att det handlar om wow, typ. Det är kul. Ett bra i chock med folk som bara, ha! Jag också är chock. Ja, alltså, jag förstår, alltså verkligen. 18 000, men alltså, Musical of Warcraft. Är den 8 minuter lång, den första? Man måste kolla detta sen, det låter fantastiskt. Den skuttar som en pony. Ja, skuttely, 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 skuttely. En sån riddarpony. Jag måste hitta någon vettig outfit, eller så här. Till... varför gör jag lite hit? Jag ska... Typ en halvtimme. Jaha, så är det där del 1. Så att...
My lord. Min lilla pony, min lilla pony. Aran Arcana. Aran Arcana. Fascinating. Let's hope this works. Elisandra's decision to welcome the Legion into Surmar earned her plenty of enemies, though only some of us were bold enough to openly defy her. We have allies in the city, we just don't know how many. I need you to make contact with a spell fencer with the name of Silgrin. He is loyal to our cause and has been lying in wait since our failed coup. He patrols the western edge of the city. Address him by name and tell him our cause is not lost. Alright. Den där hästen klarar höga fall, japp. Inga brutna ben här alltså. Här är alla delar, okej. Perfect. Jag ska lätt titta på den sen. Jag ska så här sätta mig ner med lite choklad och typ kaffe och göra det. Det låter fantastiskt. Har vi en annan häst? Okej. Generellt sett i World of Warcraft så klarar man väldigt höga fall. good stuff right there. Oj, nu springer jag fel. Dit ska jag inte. Jo, nu ska jag visst vidare. Okej, jag ska ner dit. Okej. Men hallå. Krokodilen. Så. Eller basilisken, whatever. Ah! Så folket, vad ska ni göra i veckan? Ska ni göra något roligt? Speciellt som hände. Jag springer förbi saker här. Det här går inte för sig. Hallå. Krokodilen, jag försöker döda dig. Jag ska redigera en podcast. Kul. Är det den du har spelat in själv, eller? Jag ska på massage på onsdag med rygglängta. Åh, vad nice. Jag hade också behövt gå på massage. Eller typ så här, beställa en så här riktig typ healthy massage. Jag känner det nu efter liksom ett halvår av det jobbet. Eller ja, precis 7 månader av det jobbet jag haft nu. Att jag känner liksom på axlarna och sådär att det, ja. Och så har jag helg. Helg? Är du ledig eller vad är det som... Jaha, är det så att du ledig så och sen jobbar du lördag söndag eller? Ska vi se så jag hittar rätt också. Var ska jag? Nu ska jag ändå lägga mig. Okej, där. Stå still, jag försöker prata med dig. Jag kommer att jobba fredag tisdag. Aha, okej. Okay. Are you Silgrin? Either my legend has spread beyond the city or we have a mutual appointment. Felisra lives? Hallå, ska du skaffa råttan? Ja, det ska jag väl. Jag vet inte riktigt när. Men det här är väl tänkt. By my blade. We should be safe to speak here for a moment. Many Nightborn had pinned their hopes on Thalystra exposing the Grand Magistrix. Since she disappeared, dissenting voices have grown silent. We must spread the word discreetly among the populace. Lilith Lunastre will be a perfect ally in this. She is a socialite with many connections and she is no friend of the Legion. Lilith hosts a masquerade party at her estate where rumors are traded like coin and brandished like daggers. Let us invite ourselves in. Step carefully. Step carefully. We shall use the garden entrance. Alltså,
Rottmountet är inte, jag tycker inte att det är så här jättesnyggt, men alltså ja, jag kommer skaffa det. Antagligen, ja, det hade jag väl tänkt. Okej. Enchanted party mask, okej. Mm-hmm. Where are the enchanted party mask? Mingle. Jag ska mingla rövar av mig. Tenubala. Security here is much tighter since the barrier went down. We cannot let any riffraff in. Riffraff in now, can. How do you do, fellow Nightmare? Scandalous! Ah, förlåt. I heard someone else came as an owl. Well, one of us had to change. What if we try not watching the world burn, just for once, to see if we like it? Excuse me while I pretend we never met. Jaha, men förlåt då. God. Går på toa när jag kommer tillbaka i cyklen. Ja, jag är på ett maskeradparty. Vi ska infiltrera staden här nu. Så att vi ska liksom försöka få upp den här motståndsrörelsen som är mot den så här förtryckande regimen i den här staden. Och då ska vi försöka liksom hitta personer som tidigare tillhörde motståndsrörelsen. Så därför är vi på det här partiet. Quite a unique costume you have there. Just wink a lot. Jag rekommenderar då att jag får kolla under någon gång när det finns ett quest. Ah, okej. Okay. Ja, det får jag göra. Curious. Okay. I thought for sure I would have the most exotic costume this time, but it seems I have been outdone once again. Pff, demons, am I right? This conversation is boring me. The Shelder Eye. Is that an Outlander costume beneath your normal costume? Genius! Warlocks are not known to be trustworthy. What if Gul'dan betrays us? Who let you in here? Sorry. Okej, dit ska vi inte gå. Yes, my costume is the most fabulous. It hardly matters that I cannot move. How can we be free in the Legion's shadow? Excuse me while I pretend we never met. Ja, ni bryr er ju uppenbarligen lite om the welfare of your people. Oh. The estate is gorgeous, is it not? Simply walking the grounds from a piece of divas, am I right? Who let you in here? Okej, ska det finnas något mer att prata med här då, eller? Hmm. Vem har jag inte pratat med? De två har jag pratat med, den har jag pratat med, de två, de tre har jag pratat med där uppe. Hmm. Borde väl finnas här? Right. Jo då, everything is totally right. I'm not suspicious at all. Suspicious looking, what else? Här inne fanns det folk. Greetings. Make it quick, my costume looks more elegant in motion. Is there nobody left who will stand up to Alexander? Psst, table behind the house. Lady Lilith is waiting for you. Hmm. Nice, det är den som jag har, den blåa va? You are either with us or against us. Choose wisely. I will hear no more of your scheming. You endanger everything our father worked for. Oh, my child. Do you not realize what he died for? Grattis, grattis. Det kan också vara cool att springa på vatten. That's quite a scary slash cool looking mask you have there. Yes. Yes. Pleased to meet you, Lady Lilith. Oh well, aren't you charming? Well.
pleased to make your acquaintance. That mask suits you. In Suramar, it can be quite advantageous to be someone else for a time. As my darling sister has demonstrated, Elisande är typ deras drottning som är orsaken till allt detta, kan man säga. Elisandes decision to bring down the shield has sown unrest among the Nightborn, och alla dessa Nightborn. Loyalists and demons march together in the streets. Fear and distrust grip our hearts. Family turns against family. I will help Thalissra stir a new rebellion, but first we must deal with Anaris. I will help Thalissra stir a new blah blah blah. I do not wish to spill the blood of my blood, only to help her see reason. Anaris is likely brooding over our father's memorial. Bring her to me alive. Father's memorial is just around the corner. I'm sure you will find a lot. Ganska bra. Det är typ det mantot jag använder mest i Legion faktiskt. Mest bara för att det är random vatten överallt. Så man bara, oj så! Nu tog det jättelång tid. Då ska vi simma. Vi behövde simma här. Get away from there! You have come to help Lilith destroy our family. Be gone! You have come to help Lilith destroy our family. Be gone! Börja flyga. Jag har sett det här med worldbossen som man var tvungen att klicka på massa rant, så här obskyra stenar och sånt där. Det är mantet, right? Come with me, Lilith wants to speak to you. Let us go. Jag vill berätta om min vecka lite. Jag... Oj! Someone will notice I am missing. They will come looking for me. True. You will have to make an appearance. Jag har faktiskt skrivit en bok som kommer att släppas på tisdag, och det kommer vara release datum, eller det kommer vara release fest i Malmö på tisdag kväll. Så jag har skrivit en liten romance-bok, en queer normkritisk sådan, som släpps av Queer Lekin och genusredaktörerna. Så den släpps på tisdag. Och det går faktiskt att gå in och kolla på Adlibris. Om man söker på Queer Lekin så får man upp dem som har släppts tidigare. Det är 6 stycken. Och sen så står det 3 stycken som är typ beställ nu, eller så här bevaka, ej släppta ännu. Och min som heter Ljuva Hämnd är en av de 3. Så ni kan gå in och kolla där. Så att det kommer hända på tisdag. Så att, ja, det är jätteroligt. Jag kan typ inte fatta att det är på riktigt. Det är under pseudonym, så att det står inte Fanny Nordgren på det. Men ja, det är jättepepp. Tack så jättemycket. Jag är så här, det känns typ värsta overkligt. Jag kan typ inte fatta att det har hänt. Det är typ, ja, så att det Queer Lekin heter det. Det heter så. Queer Lekin. Så det kan man typ söka på. Ja, men Adlibris vet att de finns. De går att söka typ överallt. Så Ljuva Hem heter min. Så min pseudonym är som Alex fast med ett I, så Alex eller Alix. Och så S, så Alix S är jag. Så ja, den kan ni köpa sen när den har släppts. Så kan ni skriva, läsa någonting jag har skrivit. Så det är så här, väldigt så här romance. Ja, ska vara romance, lite klyschigt och fast liksom normkritiskt och queert. Så det händer precis där för mig. Ah, vad roligt! Ah! Tack Egon! Okay, our family commands great respect in the city, thanks to my father. Through my network of contacts, we can organize the citizens to prepare Suramar for Thalissra's return. You must walk among the Nightborn. You must earn the trust of our friends and foes alike. You must become someone else.
Lilith has your shimmering party mask. Put this on ours. Glory to the Sheldorah. What? Good day. My little sister is about to turn over a new leaf, whether she likes it or not. Time to put your new disguise to the test. Your first contact is Vantir, a merchant from the Common District. He is in the Grand Promenade today visiting one of his suppliers. Tell Vantir to pay me a visit regarding a shipment of dusk lily bulbs. He will understand. Beyond that, we will need time to prepare. You should return to Thalissa. Blah, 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 blah. Give her this. With my regards, we will call it one soon. Okay. Så det är henne man springer runt som. Kolla här, Egon! Jag kommer faktiskt också lägga ner här om några minuter bara. Så typ springa ner till det här ettan där och sen så kommer jag lägga ner. Så eftersom jag är. Ja, jag känner att jag är mycket så här trött. PGA-sjuk. Oj, oj, vad hamnar jag nu? Det här blev fel. Ja. Godnatt, ha det så jättebra, Egon. Vi hörs. Vantir halts his conversation abruptly as you approach and eyes you suspiciously. Anoris, what do you want? Are there no more demon boots left for you to lick? Lilith would like you to visit her regarding a shipment of dusk lily pots. Wind crescent never closes. Dusk lily pots. I see. I see. Please excuse me. I must address this immediately. Okej. Ja, de sprang, gick bara iväg. Okej då. Jag ska såklart ner, jag springer alltid på pitan. Gnägg. Jag har överlevlat till Earthbound. Det är inte det svårt att göra, eller? Ja, vi ses online, Sakrai. Have you made contact with any sympathizers? The Lunaster family is well connected. They will be of great help to us when the time comes. Suramar must be free. Suramar must be free. Det här är Absalom. Ja, det är det. Vi ses och hörs. Hejdå! Vi får snacka om rollspelsgrejen också. Mer. Jag glömde bort att svara på den i Facebook-chatten. Your kindness has inspired me, friend. I thought I would wander forever among the empty husks of the withered, but Thalissa invited me in.
I have chosen to remain here with my people, and together we will take back Suramar. For now, I have but one request. Take this letter to my wife. She should know that I still live, among other things. Give her hope that you gave me. Alright. Ja, nu ska jag sluta streama också. Streamat i 2 timmar nu, jag ska inte ta ut mig. Kommer antagligen behöva vara hemma sjuk från jobbet imorgon också, vilket är lite tråkigt, men ja. Tack så jättemycket för att ni var här och lyssnade och tittade och chillade med mig när jag spelade WoW. Hoppas att ni hade kul, jag hade det jätteroligt. Så det är jättemysigt när alla är här och bara hänger och chattar och snackar och sådär. Ni får ha det så jättebra, så ses vi på Twitter, vi ses i chatten och vi ses på streamen. Så ha det bästa allihopa.